Hallå, magister Schmelle. Jag tänkte bara att vi snabbt skulle gå igenom hur den här presentationen kan se ut som vi håller på att jobba med turistbyrån och så vidare. Så att ni har någonting att gå efter. Jag vet att vi har tittat på detta, men jag vill bara vara så säker på att ni verkligen gör någonting som påminner om detta. Så ni liksom strävar mot detta. Kolla, så jag flyttar på mig. Jag kan stå här, tror jag. Eller ska jag stå här? Ja, men lite grann så här. Här står jag. Okej. Okay. Södermanland. Får man ju ha med. Man får ju ha med landskapet. Med Södermanlands vapensköld. Och det här med, som jag sa, en slogan. En slogan. Någonting som säljer in landskapet. Och här har de skrivit hälften land, hälften vatten. Och sen era namn här på första sidan. Här visar de vad landskapet är, Södermanland, i förhållande till Sverige. Och sen så har de zoomat in på landskapet också. Klart och tydligt. Här har de då visat liksom lite basfakta om Södermanland. Där de har tydligen en bild på Södermanlands landskapsblomma och Södermanlands landskapsdjur. Och sen har de skrivit fakta här. Och då har de gjort så här. I Södermanland bor det 1,34 miljoner människor och Södermanlands huvudstad är Nyköping. Näckrosen är deras landskapsblomma och finns i långsamt strömmande vatten. Fiskljusen är deras landskapsdjur. Södermanland gränsar till Uppland, Västmanland, Närke och Östergötland. Tydligt. Så basfakta om landskapet. Så själva liksom turistdelen har inte börjat än. Men det gör det nu. Vackra slott. Och så har de då fogat in bilder på vackra slott. För det här är något som de vill sälja in då till turisterna. Kom och titta på Södermanlands vackra slott. Vackra slott kan man besöka i Södermanland. Eller vackra slott. Så här. Vackra slott man kan besöka i Södermanland är Gripsholms slott i Mariefred, Eriksbergs slott i Katrineholm och Stora Sundby slott som ligger i Eskilstuna. Gripsholms slott är känt som Gustav Vasas slott. Om ni åker till Eriksbergs slott så kanske ni träffar på spöket Pintorpa frun. Förr var hon en arg slottsfru som plågade folk. Sundby slott är väldigt stort och fint. Lite kort fakta om slotten och så en liten historia där som de vävde in då med den här slottsfrun som spökade. Som ni ser. Katrineholms docksamling. På museet i Katrineholm så finns det en docksamling från 1800-talet. Denna samling tillhörde Elin Håkansson. Elin fick när hon föddes där 1890 till 1962. Elin fick intresset av att samla vid 13 års ålder. Katrineholms docksamling har mängder av dockor från Elins liv som samlare. Om ni vill se dockorna kan ni åka till Katrineholm. Och jag bara säger, här får man ju reda på att det är en docksamling. Man får reda på att den tillhör en person. Man får reda på när hon föddes och när hon dog. Och man får reda på var den finns. Och man får reda på hur stor, att det är en stor docksamling. Östra Södermanlands järnväg. ÖSLJ, Östra Södermanlands järnväg, har ett äkta ångtåg som är 100 år gammalt. Detta tåg kan du få en historisk resa med mellan Mariefred och Taxinge. På stationen i Mariefred finns det en järnvägsutställning och butik samt ett café. Nästan alla tåg och lok har någon gång varit i trafik.
Och här visar de då en bild och man får reda på att det är ett ångtåg och att det är 100 år gammalt. Och att man kan åka på en historisk resa och var resan går mellan Marie Fred och Taxinge. Och att det finns en järnvägsutställning på stationen och det finns ett butik och ett café. Och att de här tågen har allihopa någon gång varit i drift. De har fungerat. Åsa Gravfält. Ni ser, det blir konstigt här med ljuset hela tiden när jag rör mig så här. Kolla. Men det, ja, vi får leva med det. Så här ser det ut. Jag läser. Åsa Gravfält är en gravplats från yngre järnåldern. Där ligger ungefär 250 människor begravda på Åsa Gravfält. Detta gravfält ligger i Strängnäs kommun. Det rekommenderas att åka dit på våren för det finns det fina backsippor som blommar. Många åker även dit för att äta en mysig vårpicknick. På Åsa Gravfält har man fin utsikt över Selaön. Och på den här sliden så får man reda på att det var namnet på gravfältet, Åsa. Det är från yngre järnåldern. Det finns hur många människor som var begravda, 250. Det ligger i Strängnäs kommun. De rekommenderar att åka dit på våren för då finns det backsippor som blommar. Och man kan också ta en vårpicknick. Och så har man en utsikt över Selaön. Ni ser där hur många sådana faktasaker de fick in i det här. Istället för bara säga så här. Åsa Gravfält, åk dit, det är fint. Så utvidgade de det, utvecklade de det. Södertälje kanal. År 1819 så blev Södertäljes kanal klar. Det tog 13 år att bygga kanalen. Aktuell sträcka idag stod klar 1924. Södertäljes kanal är den största slussen för fartyg i Norden. Kanalen är cirka 135 meter lång, 19,6 meter bred och 7,8 meter djup. Kanalen är den snabbaste vägen mellan Mälaren och Saltsjön. Och ni lägger märke till också hur de placerar bilden här och texten där. Bild, text, bild, text. Och här får man reda på att det är en kanal och den ligger i Södertäljes kanal heter den. Ja. Och den blev klar 1819. Och sträckan får man reda på att den är 135 meter lång och att det är den största slussen i Norden. Och så hur bred den är, hur djup den är. Och så får man reda på att den är den snabbaste vägen mellan sjön Mälaren och Saltsjön. Istället för att bara säga Södertäljes kanal kan man åka båt på. Ni ser, ni hör skillnaden. Sigurdsristningen. Om du är intresserad av historia, då kan du åka till Sigurdsristningen. Sigurdsristningen föreställer Sigurds kamp med Fafner som vann drake. Ristningen kommer från början av 1000-talet. Denna underbara runristning ligger i Eskilstuna. Så åk till Eskilstuna om du är intresserad av runristningar. Här säger de så här, om du är intresserad av historia, så de försöker locka historieintresserade. De nämner ristningen vid namn, Sigurdsristningen. De berättar vad de föreställer, att det är Sigurds kamp med Fafner, som var en drake, förklarar de. De förklarar var den, när den är ifrån, 1000-talet. De berättar var den ligger, i Eskilstuna. Och så återkommer de, om du är intresserad av detta, åk då dit. Och så en bild på ristningen räcker. Det är inga, ja, det var runor där också i för sig, så att det är sant. Här. Och den är från 1000-talet, så det är vikingatid. Nyköpings gästabud. Har ni läst om Nyköpings gästabud i skolan? Då kanske du har hört talas om detta.
Det började med att broder Birger bjöd in sina bröder Erik och Valdemar till en fest. Varken Erik eller Valdemar visste att denna kväll skulle bli en mardröm. Birger låste nämligen in sina bröder i ett torn och sen så lät Birger bröderna svälta ihjäl. Nu är slottet som detta hände i öppet för allmänheten. Så om ni vill besöka slottet, åk till Nyköping. Jätteintressant. Bild på slottet. De utgår liksom, de säger så här till kunderna och till turisterna och så här, har ni läst om det i skolan? Så de liksom får igång folket där genom att säga så. Och sen så berättar de då historien om Birger och hans bröder, kortfattat. Och de berättar att slottet finns kvar. Det är öppet för allmänheten. Och det ligger ju i Nyköping. Istället för att bara säga, det finns ett fint slott i Nyköping. Åk dit. Arsenalen. Om du gillar militärfordon ska du besöka ett militärmuseum i Strängnäs. Det är Skandinaviens största museum för militärfordon, stridsvagnar och sånt. Du får ett historiskt äventyr genom årtionden. Det finns också en utställning av tennfigurer och ett soldattorp med anor från 1600-talet. Du kan hitta fordon på både hjul och band. Så här går de också ut och frågar publiken, turisterna. Är du intresserad av militärfordon? Då finns det ett museum till det i Strängnäs. Och så får man ett historiskt äventyr genom årtionden. Och så berättar de att det finns en utställning av tennfigurer och ett soldattorp från 1600-talet. Och att man kan hitta fordon med både hjul och band. Hjul och band. Istället för att bara säga att det finns stridsvagnar på ett museum, det är roligt. Ja, ni fattar. Jag behöver inte säga liksom de dåliga exemplen hela tiden. Jag behöver inte göra det. Jag kan bara liksom presentera det här. Nu är det en sammanfattning. Nu har de gått igenom med en introduktion där de visade vapenskölden och så berättade de lite grann om landskapet i sig och blomman där. Och så var det djuret som är landskapsdjuret. Och sen så började de då med ställena som ni kan besöka med lite historia och var de ligger och varför man ska besöka dem. Och så avslutar de nu med en sammanfattning. De avslutar med en sammanfattning. I Södermanland finns det många historiska platser att besöka. Södermanland erbjuder även massa fina slott som är öppna för allmänheten. I Södermanland finns det aktiviteter för barn och vuxna i alla åldrar. Så om ni vill ha en trevlig semester så rekommenderas det att ni åker till Södermanland. Om du åker till Södermanland, ha en trevlig semester. En bra avslutning där de går igenom sakerna som de har rekommenderat med slott och så vidare. De kunde ju säga valt museet och stridsvagnar och sånt också där, men en bra avslutning och fin animation. Och det här är minst lika viktigt med en källförteckning. Titta på den. Inte bara liksom rabbla upp Wikipedia, Google, blablabla, eller vi har använt dator, eller vi har använt Google. Men de har ju faktiskt, de visar ju det. Och det är så här jag vill också att det ska se ut. De säger, om ni tittar här uppe så går de igenom Wikipedia, där. Wikipedia, här hittade vi informationen om de där grejerna. Skolfartsverket. Här hittade vi informationen om de där grejerna. Och det var då kanalen och så vidare. Så att de nämner var de har hittat informationen. Och vilken sorts information de hittade just där. Hör på det en gång till. De nämner var de har hittat det. Och vad. Okej? Okay? Kolla på det fingret. Ja,
All right. Och det var länkarna där, ja. Och så har de då också lagt till länkar som man kan faktiskt, jag kan klicka på dem. Och då kommer jag dit till den informationen. Behöver ni kanske inte göra, men det är en väldigt fin tanke. Klickbara länkar, så klick. Och då kommer jag in till museumet Arsenalen, klick. Då kommer jag in till informationen som de fick om Södertäljes kanal. Ja. Och med det var det slut. Och det här är en jättebra presentation. Så försök sträva ut det här hållet. Helt enkelt. Om era grejer påminner om det här när det börjar bli klart, så är det, då är det jättebra. Okej? Ha det fint.